Facebook. Jag har fått det liksom upprörda och frågar vad håller ni på med. Så var det väl. Det är en massa skräp alltså helt enkelt. Ja. I januari kapades Tullingepartiets Facebook-sida. Plötsligt gjorde partiet reklam för spel och la upp märkliga klipp med vietnamesisk caption. 11 000 följare. Mm. Och vi har ju aldrig haft så många, vi har haft 500 eller sånt där. Ja, det är 11 000, det är väl hela Tullinge? Ja, jag säger att det finns ju 8 000 hushåll. Partiledaren Anders Thorén fick både utpressningsmail och höga fakturor. Så efter ett tag spärrade Facebook-sidan. Nu kan ingen använda den. Och sen kom det mail till mig också om att jag inte kunde liksom köpa annonser för jag hade misskött mig och så vidare. I februari skickade han dokument till Facebooks kontor. Sen dess har ingenting hänt. Ett sånt här stort företag som jag tror att de drar in $1 miljard i vinst varje dag. Att de inte skulle kunna ha råd att ha en kundservice värd namnet. Någon har skaffat åtkomst till konto. Jag tackar, jag märkte det. Och så vidare. Du vill åka in igen? Ja, det känns som att det är ändå rätta att göra. Då testar vi. Det gör vi. På dem bara. Allt det här sinkar och så tar massvis med kraft ifrån varrörelsen. Så jäkla lätt är det ju inte att hitta följare som är trogna och återkommande. Här är det här stället. So far so good. Och hallå där, Anders Thorén heter jag. Jag har ju varit här tidigare en gång. Jag tänkte jag skulle lämna över lite dokument till er. Jag är en sån här stackars människa som har drabbats av att ha blivit avstängd. Och jag är representant för ett politiskt parti. Vår sida är stängd just i valet. Det är inte så bra. Du är kvar på gång. Jag ringer en gång till. Ut från kontoret kommer en Securitas-vakt. Hon ringer några samtal och vi får vänta. Det här innehåller ju inga farliga saker utan det är bara förklarande saker. Efter en halvtimme stående vid hissarna så får Anders en slags tillbakaläxa. Men då gör jag så att jag kompletterar det här brevet med utskriven av polisrapporten. Och så lägger jag på lådan än en gång. Tack så, hej då. Om vi inte har någon p-bot nu då är det ju lyckligt. Tog en jäkla tid. Ja, hur känns det? Det känns som att hon gör sitt jobb och att de är helt rabiata att ta emot människor. De vill ju inte träffa någon människa. Helst kommer inte kunna lämna över någonting heller. Det var ju tydligt. Någon jävla skillnad ska väl göra att vi är här två gånger. Så där ska man ju inte göra. Man ska inte skicka fram en vakt. Utan hon ska ju kunna ta emot oss. Och så ska hon ju kunna ha någon ansvar på kontoret som gör det. Det tycker jag väl. Det är jävligt fegt tycker jag. Nej, vi får åka hem igen. Det gör vi.